Ja men tjenare! I den här videon så tänker jag att jag ska ge dig lite enkla tips som jag önskar att jag fick när jag var ny på det här med att köpa aktier. Jag tänkte ge dig lite basic tips bara som är bra att tänka på ifall det är så att du ska köpa aktier. Så att du inte gör några snedsteg, så du inte gör några misstag. Och du kanske har sett min förra video om olika misstag som nybörjare gör på börsen. Men här tänker jag ge dig några enkla basic tips bara till, så att du gör bättre affärer när du köper aktier helt enkelt. Och om du inte visste det så heter jag Marcus Lindblad och det är jag som driver sparakash.se. Där målet är att lära nybörjare som dig kanske om hur man köper och säljer aktier och fonder och sparar pengar och allt möjligt. På hemsidan så kan du få fler sådana här tips om hur du köper aktier enkelt och hur du kommer igång med ett bra sparande. Nu hoppar vi in på tips nummer 1. Se till att du vet vad företaget som du tänker köpa aktier i, vad de tjänar pengar på. Ofta så kanske man köper aktier utan att ens veta vad företaget gör. Du kanske bara ser en graf där den visar att aktierna går upp och sen så köper du, men vet du ens vad företaget sysslar med? Det här är en viktig nyckel för dig som är nybörjare till att göra lyckade aktieinvesteringar. Det är att ta reda på vad företaget faktiskt tjänar pengar på. De kanske inte ens tjänar pengar. Och det är faktiskt tips nummer 2. Köp aktier i företag som gör vinst. Vet du inte om de gör vinst eller inte? Kolla på P/E-talet. Är P/E-talet positivt, att det ligger över 0, då gör företaget vinst. Alltså då tjänar man pengar och man gör en vinst. Är P/E-talet negativt, då är det så att företaget går back. Och det är ju inte hållbart i längden. Tips nummer 3. Köp aktier som du tror på. Inte som till exempel din kompis kanske säger att du ska köpa aktier i. Utan köp aktier i företag som du faktiskt tror på. Är det ett företag som gör elbilar eller liknande, tror du att de kommer gå bra i framtiden? Ja, men köp dem då. Men är det ett företag som kanske säljer tv-spel i butik, tror du att det kommer hålla? Eller man kanske börjar köpa spel på nätet istället? Ja, fundera då på, är det verkligen värt att köpa aktier i det företaget om du inte tror på affärsidén? Ta reda på affärsidén och fundera på, är det någonting som du tror på, och köp aktier i de företagen som du tror på, inte som någon annan säger till dig. Det är ganska vanligt att man kanske går in i Facebookgrupper och får tips om olika aktier. Men det är ju för att andra vill att du ska köpa aktier i det som de äger aktier i för att priset ska gå upp. Så de tjänar pengar, inte för din skull. Tänk på vilka aktier du köper. Är det för din skull eller för någon annans skull? Nästa tips, ta reda på hur mycket courtage det kostar innan du investerar. Och det här gäller inte bara aktier utan det gäller även certifikat när du köper bitcoin eller när du köper en ETF eller vad som. När du tryckt på köpknappen så kommer det upp en ruta där det visar hur mycket avgifter det kostar att göra den här investeringen. Kolla på den och tänk på att courtaget, alltså kostnaden för att köpa de här aktierna eller certifikatet, avgiften, den dras under natten. Den dras inte samtidigt som du trycker på köpknappen. Har du inte pengar på kontot när de ska dra den här courtageavgiften så kommer du att få ett övertrasserat konto och då kan du riskera att få betala skuldränta, vilket betyder att du får betala en ränta för att du lånar pengar utav banken som de bistår med för att betala den här courtageavgiften. Så se till att veta vilka avgifter det kostar för att investera. Nästa tips. Bestäm dig för hur länge som du ska hålla de här aktierna eller den här investeringen som du gör. Innan du köper, fundera på hur länge ska du faktiskt äga de här aktierna eller liknande innan du väljer att sälja. För då blir det lättare att ha ett mentalt tänk och förbereda dig på ifall att aktien går ner. Kommer du att köpa mer eller kommer du att sälja? Eller ska du behålla dem under den här perioden ifall det är så att det skakar lite? Det är bra att du är mentalt förberedd på hur länge du minst ska äga innan du köper. När du köper aktier, fundera på varför vill du köpa den här aktien? Är det för att du tror att de kommer gå upp väldigt mycket på kort sikt? Eller är det för att du faktiskt tror på företaget?
De allra flesta nybörjarna i början, de tror att man ska tjäna väldigt mycket pengar på kort sikt på aktier. Men sanningen är att aktier är ju delar av företag och företag byggs inte över en natt. Det kan vara så att det svänger kortsiktigt, så absolut är det möjligt, men risken är mycket större än chansen att tjäna pengar på aktier på kort sikt. Så fundera på varför du köper aktierna. Och det bästa är att köpa aktier på lång sikt, inte på kort sikt på några dagar eller så. Aktierna som du köper, tror du att företaget kommer lyckas bättre än sina konkurrenter? Alltså kolla på konkurrenterna till det här företaget som du vill köpa aktier i. Är det så att du tycker att de här konkurrenterna är bättre, alltså kommer lyckas bättre än det här företaget? Ja, men då kanske du ska kika på att köpa aktier i konkurrenterna istället. Och fundera på varför ska du köpa aktier i just det företaget. Eller du kanske köper både och. Det är inte fel att köpa 2 stycken företag som är i en konkurrerande marknad. Det är helt okej det med. Det sista tipset, se till att du har rätt courtageklass. Alltså att du betalar rätt pris när du betalar för de här köpavgifterna när du köper och säljer aktier. Väldigt många gånger så kan det vara så att man har glömt att ändra den här. Du kanske säljer väldigt mycket aktier och då får du ett högre courtage och då kanske det ligger i ett sånt här spann där du ska betala. Alltså när det är bättre att du köper aktier för en väldigt liten summa. Men är det så att du ska köpa för en stor summa, se till att du väljer rätt courtageklass som gör att du betalar så lite avgifter som möjligt för just den investeringen. Det är otroligt viktigt och det är så sjukt vanligt att man betalar för mycket courtage. Och det här äter ju upp dina sparpengar som du vill investera för. Så betala så lite avgift som möjligt är viktigt. Är det så att du gillar de här tipsen så tryck på tumme upp, och ifall det är så att du vill se fler såna här tips så kolla in på Spara Cash och det finns en länk här i beskrivningen till den här artikeln som jag har gjort om med olika tips om när du ska köpa aktier. Hoppas att du gillade videon och tack så mycket för att du har tittat, så ses vi i nästa video. Ha det gött. Ciao!